Hamza Aftoni, heltidsproffs. Killen från Sofielund. Och, eh, det var en otroligt mycket att kunna säga att man inte är den enda born and raised Lundaren här i studion. just nu. Han sitter och skuggar luften, han kände hypen och det gör jag också. Sven Forling, välkommen till podden Tack så Lund, Vad betyder det för dig? Sofielund, born and raised. Mm. Nej men Det betyder mycket. Alltså... Jag hade en väldigt tuff tid på Sofielund. Jag var mobbad, jag var utsatt. Och jag hade hurt, liksom. jag vägde... När jag gick på Sofielund så vägde jag kanske 75 kilo och var 1,45 lång. Hur gammal var Jag slutade i sjuan. Jag mm. så Så Det var så här låg och mellanstadiet. Mm. Jag hette Sven. Jag hade som var blonderat. Alltså jag, jag var inte den coola killen. Liksom. Jag fick det mycket skit. Det var där jag började boxas och hittade liksom, min väg. på. på ni ska få se på fan... För du är en boxare som har många titlar i bagaget. Och, eh, det här med Sofie Lund, Visste jag inte att det var så tuff bakgrund. Du hade. Det, var, det var tufft. Alltså, att vara svensk på den skolan var ganska hårt. Alltså, mm. Vi var 35-40 elever i min klass. Det var jag, och en till svensk kille. Och jag hette Sven och jag var liksom en cool kille. Jag lekte med leksaker till jag var 15. Typ. Alltså, jag var ingen cool kille, helt enkelt. Mm. Så, och jag har jag alltid varit envis. Så Jag ville inte bli satt på... När folk försökte liksom att trycka När De, testa De testade mig hela tiden. Och antingen kunde jag lägga mig på rygg som vissa gjorde, och bara mm. ta skiten, eller stå upp. För mig, och stod upp för mig. Och det gjorde att jag fick ännu mer stryk och ännu mer skit, men jag underkastade mig inte. Jag tänkte bara ni ska få se, jävlar. Mm. Det kunde gå åt andra hållet. Också, ju. Ja, det kunde gå andra. det är många som har gått åt andra hållet. För för min gamla klass som har gått snett. för fullständigt. Liksom. Det, var, det, var, det var många som hade väldigt tuff bakgrund. Jag har alltid haft ett kärleksfullt hem, och liksom en bra familj och mycket stöd. hemifrån. Och det har väl stöttat mig. Liksom. och Sen är det mitt pannben. Det, det föddes där. på något sätt. Drivkraften och känslan att visa folk vad det handlar om. Och Sen så tog de mig hela vägen till toppen. Vi ska klättra upp för den stegen upp mot toppen som... På man, jag började på Söfyllund och var drivkraften med boxningen till en början att typ så här, ingen jävla skulle kunna mobba mig igen? Vad var det, det som var drivkraften? Typ, eller med direkt var det att jag ville bli smal. Jag ville bli smal mm. och jag ville kunna lära mig att försvara mig. Så jag kunde stå upp och jag önska att jag för ett liksom, på grund av hur jag såg ut. Det var det det började. Jag hade inga tankar om att bli Mike Tyson när jag började boxas, utan Jag ville bara liksom, gå ner i vikt och lära mig att försvara mig. Och sen så tog jag det steg för steg. Alltså jag kan inte intyga just nu, men då, när jag tränade boxning gick jag ner 30 kilo. Ja. Eh, nu har jag gått upp dem igen, <laughs> arbetsliv. Men eh, boxning är ju ett otroligt bra verktyg för att gå ner i vikt på ett hälsosamt sätt. Brutalt. Eh, det är brutalt för kroppen, men alltså rent så psykiskt också. Ja. Man får ut så mycket aggressioner ja. eh, och, och demoner. Liksom. Hur snabbt berodde du sig resultat av boxningsträningen? För ditt mål var ju första du Ja, det tog lång tid. Alltså jag var länge en av de sämsta på boxningsklubben. Jag tror jag gjorde amatördebut när jag var 15-16 eller någonting. När jag var... Och då var det sådana här diplom. Alltså man, man fick inte slå fullt ut. Det var bara lätt kontakt i två matcher. Sen var det paus igen. Mm. Det var 18. Jag, var 18. jag gjorde det första riktiga amatörmatchen. Men då hade tränat i 6-7 år. Och då var jag mött i ett år kanske. Så då började det bli någonting. Men egentligen hela vägen på amatörkarriären var ganska låg nivå. Jag kommer ihåg att jag hörde någon av mina två tränare snacka om mig. Efter att vunnit en För de var ja han är så Han är en jävla kille. Och han är härlig. Och han är bra att i klubben. Men han kommer aldrig bli någonting. Och det var den inställningen. Jag hade några talanger på klubben som de satsade mycket mer på. Men det... Det, precis som alla mobbarna jag hade runt om mig så det, de är det bara hårdare. Jag vill bara jobba hårdare, ni ska få se. När folk gick hem och softar efter träningen så gick jag hem och stod framför spegeln och och kollar på något boxningsklipp och gjorde liksom det hela tiden. De här två tränarna som du nämnde. Bör de tro på dig sen? Kör du kontakten med dem? Har du relation med dem än idag? Mm, ja, alltså, ja, den ena är väl lite men det är lite bitter känsla också tror jag för att... När det började, när jag blev proffs och det började vända så var det svårt liksom. De ville ha full kontroll av mig och min karriär för de fattade att det började hända lite grejer. Och jag ville släppa in andra för, och för att få det lyfta till nästa nivå. Jag ville åka till Tyskland till exempel och sådär. Så att det var för svårt att samarbeta med dem så då klippte jag med dem och... Det var väl liksom bad stands ganska länge. Idag kan jag gå dit och ta en kopp kaffe och snacka. Och det är så liksom... Det är fortfarande hackar de på mig för att en skitboxa, men, hey, jag är jävla Men hej, jag tre fina titlar i bagaget och blir världsmästare. Så det är lugnt liksom. Skäms de inte då? Att de trots att de Nej. ska om dig vill... Nej, det är inte den typen av tränare som främst precis. Då. Jag hänger ingen med de är, så... Ja. Ja. Vi no namn nämnde. Nej. Um, du nämnde... Amatörboxning, diplomboxning, sen proffs. Vad skiljer amatör och proffs i boxning? Det är väl inget skydd? Eller hur? Exakt. Det, är, det är så Många tänker när man säger att proffsboxare är det är att du är professionell idrottare men det, det betyder inte det. egentligen. utan Det betyder bara att du, du drar huvudskyddet, så du är utan huvudskydd och du går fler ronder. Mm. Uh, och det är mindre handskar, så det kommer att kännas mer. Och Det är liksom en större grej. Det är mycket mer hype kring det. Den där är proffs år eller 10 år? Bussbobin vikte, mm. men jag hade 10 ounce. Mm. Jag vet inte var om de var 12. Nej, jag tror inte de var 12. 10 eller 8 tror jag det. De var proffs. Men det är också hur de är värderade. Amatörboksarna är mycket skydd här. Men proffs, är liksom mer packade på sidan Så som mm. känner här framme, så är det som är det en vettig extra så ungefär. De är, mm. Det är ingenting nästan. Nej. Så de har två tränarna som du trodde på dig, vem tog översta fettpinnen? Ja, man kanske. Armand kanske var promotor i Sverige och tränare. Och Han var tillsammans med mina två första tränare ett tag. Sen fick jag klippa dem och, hade bara arman. Eh, och gick på hans galor. Är... Armand försökte få igång boxningsgrejen i Sverige, men det är svårt. Det är... Du måste söka tillstånd hos länsstyrelsen för att arrangera en match. Mm. Byter du motståndare de blir skadad, så faller hela grejen. Liksom. Okay. Och du måste ha... Fem läkare på plats... Det, det, liksom, det är inte hållbart om man uh, inte har cash? Det, det är lång, lång, långt kvar för svenskarna innan vi har liksom en fungerande proffsverksamhet. Det är egentligen så man bygger det. Engelsmän möter engelsmän. Engelska titeln och så vidare. Titeln, när jag så vidare svenska titeln så var det jag tror jag 40 år sedan någon boxades som en svensk titel. Sen Oj. Så, för att få igång professorkurser i Sverige så måste liksom, det vara ett slappare regelverk. Det kan inte vara så hårt som det är idag. Då kommer det aldrig att flyga. Varför tror du de är så då? Ja, Sverige är ett väldigt försiktigt land. Det är, ja, Ja, på ett sätt är jag svårt att förstå det. Sverige kommer från, det är ett boxningsland. Min farmor och sånt pratade om jag Vi satt på radion och hörde Ingemar. Liksom. Ja, alltså, det... Håkan Brock också, väl? Ja, Håkan Brock, han hade min första tränare. också mm. faktiskt. Och, så Det finns några, men det har inte varit någon kontinuitet. Sverige är ett så litet land, så vi gillar det som vi är bra på. Är vi bra på curling, så är det curling vi kollar på. Och eftersom jag inte har haft en bra boksar på så länge så finns det inte intresse att dra i det. det hade det varit påtryckning från media och, och folket så hade det varit en annan grej. Liksom. Mm. Och vad tror du att man kanske trodde på dig och gav eh, tillfället och, och chansen att vara proffs och bli proffs? Ja, alltså jag tror mycket handlar om. Jag hade en jag tränade med en men inte Arden Granat-jedan. Han var det stora löftet alltid. Tar man inte tillbaka till den galan? Ja, jag gick på den galan också. Ja, jag vet, jag vet, jag vet. <laughs> Men han, han var liksom... Jag var nog med en paketdeal paket mm. liksom i det. Alltså, jag fick vara med, jag fick boxas. Jag kommer ihåg, Det var någon match liksom som jag ville gå. när När det var en gala i Stockholm. När jag sa till Armand att jag ville gå. Så han sa ja, okej, okay, visst, men då får du betala 5 000 spänn bara du vill boxas. Vi folk kommer att kolla, de kommer att köpa biljetter. Han sa att du måste ge 5000 annars kommer jag inte råda att lägga ut pengar. För dig. Uppenbarligen trodde han inte så mycket på mig då. Liksom. Mm. Men jag la 5000 och Sen såg jag efter galan och stoppade 5 000 och så rätt i fickan på edan, liksom. Mm. Såna saker det kan, för många människor så kan det bryta dig, men det kan också få dig att jobba dubbelt så hårt. Liksom. Mm. sig kommer jag trodde När jag var proffs trodde jag på det så mycket så att jag var beredd att satsa väldigt mycket. för att göra, liksom. Det känns som det har varit en lukrativ eh, väg upp för dig. Liksom, så här, folk liksom, vägen som... Ja, det var... alltså... Ända fram till att jag blev världsmästare 2018 så hade jag heltidsjobb. <kör> heltidsjobb och en dotter hemma, och liksom, jag, det, han, när jag gick VM-matchen körde han Lamborghini till gymmet med ett posse runt omkring sig. och Alla hypade honom. När han kom hem till Armenien så var det flaggor och grejer liksom på honom. Jag körde vespa i minusgradar till jobbet. jobba hela dagen, tränade. Kom precis hem, och kunde natta med min dotter och sen så gå och lägga mig. Men det, det är egentligen samma princip där som det har varit hela tiden innan. att Den drivkraften föddes där. Liksom, att Ni ska få se. Jag tänkte med på min motståndare, min fru, under hela perioden. Jag ska slö sönder Du ska få se. Och du, du din Lamborghini, så ska vi få se. Liksom. Shit. Om inte det motiverar dig, då kan fan ingenting motivera dig. dig som lyssnar då. Ehm. Damn, man. Hur tog din fru det, då, att hon var i andra hand? Det, alltså, hon, så här, min fru Tove... Jag älskar henne. Hon ville träffa en snickare som skulle bygga ett hus och skulle vara med familjen. och det skulle vara gulligt. Och så här, och hon fick mig. liksom. Och, ja, inför för inför proffsboxning... Du ska banta, du ska ta vikt. Det, de Media trycker igång grejen hela tiden. Och de säger hela ja, tiden att jag har en dålig höger. och tycker du om mm. de det? Det är hela tiden... En, Dagfight Trash talk Trash talk Dras igång hela tiden Du får inte äta någonting Och samtidigt en massa press och sånt Så att jag Jag var ett känslomässigt monster Jag kunde liksom gå runt och vara Trött Aggressiv Och på dåligt humör Sen så vinner du Då är det guld och gröna skogar Allting är toppen Du festar Du lever livet och äter gott Och du köper fina grejer Och så är så Och sen så börjar det om igen liksom Så det är Upp och ner Det börjar om Endast Om man vinner Ja. Annars... ja, och då är det ännu värre. Mm. Jag förlorade en match vi Tyskland en gång, ganska tidigt som har liksom stegit upp matchen. Och jag blev nockad som fan. Ögonlocket lossnade och ramlade ner och täckte synen för man skulle inte säga någonting. Ögonlocket lossnade? Ja, ögonlocket lossnade. Och jag var helt sönderbultad. Alltså. Jag var helt fördärvad. Jag har alltid bara på att ta stryk. Fördel och nackdel för att jag var så bara på att ta stryk att jag skyddade mig inte tillräckligt. Det var en dagfight liksom, mm. varje gång. Och jag tog så mycket stryk. Liksom. Sen kom man hem. Och liksom, det har varit månader med skit inför matchen för alla runt omkring mig. Alla kompisar. Nu, Tyskland, liksom, nu ska vi ut och festa. Mm. Och sen så blir du nästan ihjälslagen mm. och, och så ska du liksom börja om från det. Det är, det, är tufft. det är tufft som fan. Hur gjorde du för att starta om efter den matchen? Den matchen... Vem mötte du? Jevgenij äh, Maktenko, okay. en ukrainare. Inte värsta. jag tror han hade så här, Åtta vinster, tio förluster. men Alla hans förluster var mot världsklassmotståndare. Han var tuff, liksom. därför köpte de in honom. Han var ganska högt rankad. för han hade tagit några fina vinster liksom. Men det var en av en match som jag skulle vinna på pappret. Det var första gången jag liksom fundamentalt ändrade min boxning och började jobba med min nya tränare som följer med mig hela vägen. Sen Carlos Sonia. Shoutout, Carlos. Shout out Carlos, Han tog mig hela jävla vägen. Alltså. Och jag började lyssna på honom och började jobba på ett helt annat sätt. Jag fattade på något sätt att jag var dödlig. Och det var bra för mig i boxningen. För jag började röra mig och tänka på defensiven. också Carlos ska intyga att jag boxats. för att Hans tränare var min första tränare. Vila Frid fritt minst argentinaren Passo. Ja, yeah, ja. Yeah. Så Det var en liten lokal i När ja. Carlos tränade, och passade var tränaren. Så följde jag med för att min bror var där. Okay. Så Han bara Bambino, kom hit. Passo. De har två hantlar på ett kilo. Stå framför spegeln. Och skoga. Där väcktes min kärlek till boxning. <laughs> F.Y.I. till er. Ja. Jag har tränat. <laughs> um, så Carlos var den som vände trenden, helt enkelt. Från ja. att. Vi hittade varandra. Och egentligen bara på grund av att vi var helt motsatsen. Mm. Carlos spelade komik musik på träningen. Ja, Han ja, ja. kan måste dansa och röra sig. Jag ville bara stå och väva liksom. Jag ville bara fightas. Men jag behövde det. Jag behövde, jag behövde dansa. Jag behövde röra på fötterna. Jag behövde lära mig liksom, blicken. Och min största förebild var liksom köra från Bronx. Fighters. Mm. Carlos det var med och Träff, blev träffad. Rör dig och så här. Och På något konstigt sätt så blev det liksom motsatsen vi hade... på Det möttes. En bra kombination till Det till en Superbra. kombination. Och det var därför det gick så bra. Det gjorde också. Jag bad dig ta med dig... När man har intervjua någon som vunnit ett par titlar Så kan man ställa frågan kan du ta med dig dina bälten. Och, med betoning på bälten i plural. Så jag tänkte att Vi börjar med, med en titel för sig för varje, varje titel som du har tagit. Du får gärna plocka upp bältet. Ja, eh, syftet med det är att jag personligen vill se den. Ja. <laughs> och jag tror att storyn kommer nog vara bättre. för När man bara kollar på den och bara snackar om vad som har varit då ja. får man en helt annan känsla. Ja, men så är det. så jag tänker att Vi börjar så här med den svenska titeln. Det som händer otroligt sällan. Ja. 30 år sedan sist, ja. innan du själv fick den. Ja. Ta den. Ta fram den svenska titeln. glas som ett barn liksom. men jämfört med de andra så detta är detta en ganska ganska liten titel. Men den är... För de som kollar på Youtube Sven, så Sven måste du hålla bältet lite högre upp. Typ så mot ditt ansikte nästan, så att de ser bältet. Boom! Då har vi den svenska. Lite plastig, som du beskrev den. Ja. Eh, en större guld. Ska få känna på den? Ja. Alltså, om jag ska beskriva den för dig som lyssnar... Det står Svensk mästare, Svenska proffsboxningskommissionen Två guldamuletter vid sidan och en lite större i mitten med en fighter som sträcker upp handen. Ja. Eh, jag trodde den skulle vara tyngre. Ja. Faktiskt, men var det så tungt som jag... Sitt ner i båten, det kommer tyngre. Det är, va? <laughs> jag har börjat och tänkte... Vad är det här för Men Vi ska snacka lite om det här eh, bältet. Berätta om, eh, om fighten som ledde till den. så är det kanske min största seger inför denna matchen. Jag kom från förlusten äh, mot Maktienko, då, han, Ukrainan, och äh, Jag mötte Naim Tabuniya om titeln. Han var med i OS. Han hade 11, t eller 11 SM-guld. Han mm. var liksom the golden boy. Han hade vunnit Lätt tungvikt. Ja. Han hade vunnit Golden Gloves största amatörturnering i USA. Han, var liksom, han skulle bli nästa svenska storskärna. Och Jag kom från en förlust och jag hade, jag hade aldrig tagit SM-guld som amatör. Mm. Äh, så det var, och vi gillar inte varandra. Det är, det är få personer som jag inte har ogillat. Men vi, vi klickar liksom inte. Mm. Och han snackar mycket skit om mig. Inför, jag snackar mycket skit om honom. också. Det var mycket hype kring det. liksom. Och Jag kände att jag kom från en tung förlust. Detta är liksom eller brista. Hade jag torskat den matchen vet jag inte om jag hade fortsätta och ta mig tillbaka. Hur gammal var du? Uff... Ja... Tjugo... 20... Jag var 30 när jag blev världsmästare. 28. 28. Ganska sent för att vara boxare. Ja, men mm. boxar kan jag hålla på länge. Karriären håller på tills man är... 40, 40, 45. 35, mm. 40. Där brukar är sluta. Eh, vi skulle mötas i Nyköping. Det var liksom, jag hade tränat stenhårt inför den. Liksom, och samma sak. Liksom. Folk snackade skit om mig. Och alla alla liksom, i tv och nyheterna och sånt liksom de sa att jag att liksom alla är då så någon en mm. tabun han är kom bli någonting och jag skolar han det var åtta ronder, jag skolar han jag tog han rakt tillbaka till skolbänken. jag supar banorna med han fram och tillbaka och upp och ner och jag efter, efter jag förlorar första ronden sen var jag då alla de sju ronderna efter det överlägset. jag ser ner han och jag hade hanheter jag kom och jag tänkte efter typ andra tredje ronden var det allt liksom var det allt? Du trodde att du såg mig. Och detta är vad det kommer med. Skämtade med. Mig, jag var nästan förbannad på honom för att hon inte hade tränat med. Liksom. Mm. Och det var, alltså ja, jag, jag grät efteråt. Det var helt. Pff, det var så lättnad, så befrielse. Liksom. Och det var också en revansch på min dåliga man att, fuck, you, nu är jag här. Liksom. Ni trodde inte på mig och nu är jag här. Jag sa det till er. Vad var det som hade ändrats? Då inför den här fighten? Du gick tillbaka till skolbänken. Så att säga. Ja. Vad ändrades? Ja, mångt och mycket mitt jobb med Carlos. Alltså jag, helt Plötsligt så var jag taktisk. Jag jobbade på min defensiv, jag blev inte träffad så lätt. Samtidigt som min största styrka i boxningen var att min kondition. Jag kan ligga på i ett högt tempo och jag kan vrida upp tempot varje rån, mer eller mindre. Jag sparar milo på 35 när jag var som nice. bäst. Liksom. Så att, det var för som kunde matcha mig i distans. men jag var ingen hårt slående person precis. så jag lärde mig att hitta min gameplan. Att, att, att Gå inte in för att knocka. Gå inte in för att liksom så, utan låt det ta sin tid. Låt det gå alla Och så bara Jobba ner dem, mal ner dem, nöt ner dem, bomba dem med slag de inte orkar. Med. Och det, det funkade perfekt den här gången. för första gången. Damn. Det var då se den här matchen. Mm, det, var, det var magiskt. Det var magiskt. Och sen festade vi hela kvällen i Nyköping som kungar. Ja. <laughs> Ekonomiskt sett, vad ja. vinner man? man vinner ja, som ja, titel. Alltså, det, inte mycket. Alltså, jag, jag vill inte nämna för mycket siffror fram och tillbaka men om jag har haft mitt jobb idag så har det varit en månadslön. lite drygt. Okay. Alltså, Det är små pengar i sammanhanget fortfarande. Mm. Ja, Tabuna fick nog med för matchen. För han var med golden boy. De trodde mer på honom när han skulle vinna. men Det är mycket förhandlingsläge. Mm. Du får kompromissa med en betalning för att få chansen ibland. för att ta matchen. För de vet, Om de vet om att du är desperat och ta den, för den summan du gör, så kommer du inte mer. Liksom. De hajar. Betalar man 15 000 kronor för att kunna tävla till att få en månadslöp för en svensk titel, det är en stor skillnad. Men än en gång, i sammanhanget och ekonomiskt sett... Det kommer inte make you or break you. Nej Vi är fortfarande långt ifrån, långt ifrån. Så att mm. säga. Ja, det. Ni tränar som det ja. och lägger ner tiden som det. Ja. Men ekonomiskt sett... Eh... Bra, bit kvar. Bra, bit kvar. Ja. Bra bit kvar. Sen så... Är det i ordning nu? Jag tar dem, tror jag. Eh, Baltic Sea-titeln, yes. kom den efter svenska ja, det svenska titeln? Innan du tog beltet, är Baltic Sea? Alltså vem är det, vem det är som tävlar? Det är Östersjöregionen. Mm. Alltså, det kan vara länderna runt Östersjön Tyskland, eh, Sverige, och Danmark och liksom Finland, alla de länderna runt som fått gå om titeln. Men det är också, med det sagt så sagt finns det ju en viss inflation på bälten i boxning. Alltså, om du kollar på världsmästarnivå finns det fem stora organisationer. Okay. Canello gick nu i helgen och blev junior. Fet, han manglade. Han är en Såg du videon när, när de en konversation i ringen? När de snacka, han och Plant. Not too bad for 21 and 0. Exakt! No? <laughs> exakt, exakt. <En> Sekunden <laughs> efter, <laughs> boom, yeah, kan L.O. bara smälla till han. Ja. Ah, fy fan, Men ja. Han är ju unified world champ. Har du alla de stora bältena du är du obestridd världsmästare. Då är du liksom bara en, liksom, en vanlig människa, skulle jag säga. Du är bäst i världen helt i obestridd. Men det är en bedömningssport, så det är också svårt att... Hela grejen med det där började Någonstans i... Så här... Vi säger fotboll. Fifa är mm. väl öppet ganska korrupt men mm. det är de som arrangerar fotbolls-VM. Ja. Och kommer det ett annat förbund och säger så... Vet ni vad? Glöm det där, Fifa. Ni fifflar, det är inte rätt lag. Det ska inte vara så här Vi gör vårt eget VM här borta. Mm. Och boxning är ännu mer så, för att det handlar om vem som får chansen till titel. Så då hade det kanske... Jag tror att VBA var det första förbundet. Mm. Liksom. Gamla VBA då var det, de, de satte upp på titelmatcherna, tyckte folk inte egentligen borde gått om det. Och Då var det någon som sa Glöm det här. vi startar vårt eget förbund, vi mm. har vårt eget världsmästare. Sen när de gjorde det, så blev det spin-off. och så fortsatte mm. det. Jag tror, MMA är förbi det, för UFC har blivit så stort. Brandet UFC har blivit yeah. stort. Mm. De har för stor del av marknaden. Så Jag tror aldrig liksom att Bellator kommer kunna mm. matcha det ekonomiska. För att matcha det. Men det, det är fördelar och nackdelar. Fördelen är att det är mer kontroll på att, att rätt folk får komma fram. så att säga. Mm. För är det en organisation så blir det alltid korrupt, mer eller mindre. Baltic Sea-titeln? Sea mm. Det är en inflationstitel. Ett snäpp under -titel. Där finns några interkontinentaltitel. Och så. Baltic Sea... IBF det är en av de organisationerna. Mm. Det var deras IBF Baltic Sea-titel. Ska vi ta fram den? Vi kan ta fram den. Jag måste säga ta fram alltså själva bältet. Ingen missförstår man när jag säger ta fram den. Så, <laughs> jag kan så. ta fram den också. <laughs> jag vill bara poängtera. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay, okej. Okay. Detta är liksom mer the real deal. så att säga. Det ser alltså verkligen ut som the real deal. Det här är mer, mycket mer guld, mycket mer tyngd, mycket mer eh, rött. Guld, en, en falk, en örn på den, det den, två boxningshandskar. Den känns lite tyngre, ja, Som man får känna på, på den också. Nu alltså, kommer en riktigt dum fråga. Oh, den var riktigt tung. Så här är frågan nu... Oh my god. Uh. Så. So. Champion, Intercontinental Boxing Federation. International, International Boxing, boxing Federation. Det alltså, är Champion. Är det här riktigt Ja är det? Nej. Nej. <laughs> Nej, det? Hade det här varit riktigt guld hade, hade du sprungit härifrån, <laughs> eller hade jag sprungit. Mm. Då hade du hunnit ikapp mig. Ta var det en fight där eller var det flera fights som ledde upp? Jag försvarade här tre gånger mm. sen men första gången var det en fight och det var... Det var, jag skrev på efter att ta med Armand för eh, Erold och i Tyskland, mm. i Hamburg. Och mm. Jag fick en chans där än en gång för att Jedan hade fått kontrakt där nere. Eh, mm. Så Jedan kontraktar. Jag åkte ner och så med några stycken och vi eh, fixade kontrakt där nere. Mm. Och, eh, sen så ville Errol ha en gala i Malmö för Jedan. Jedan skulle liksom vara stor huvudnumret. Jag är Malmökille och jag började komma upp med liksom, så jag skulle vara... Supporting, mm. eh, co-event, så att säga. Så alltså, Jag fick matchen innan. Uh, och jag mötte en tuff... tuff alltså, ju, när jag såg honom innan tänkte jag att det inte ut som något värsta. Liksom, han var kortare än mig, han var inte superrippad och så där. Uh, men han var en tuff jävel. Fy fan, alltså. Det var tio ronder, alla ronderna, ett rent krig. Det var inget snack om det när matchen var klar. Jag vann ganska överlägset, men, han kom tillbaka hela tiden. Han, kom tillbaka, han spräckte både med mina ögonbryn. Och han, när ögonbrynet spricker så rinner det blod ner i ögonen. Det mm. Då kan de bryta matchen. Du ser liksom ingenting. Mm. Så du tar vaselin i ögonen för att stoppa blodet. Men om de lyckas upp det så börjar rinna igen så får du blod blandat med vaselin i ögonen. Oh my och det är allt liksom, det, det blod fastnar i ögonen, så du försöker liksom knuga bort det, men du får inte ut det. Så jag, sista två, tre runder är jag nästan ingenting. Det var som en dimma, mer eller mindre. Va, hur ska jag fortsätta den här intervjun? <laughs> ja. Hur ska jag fortsätta? <laughs> det, alltså, ja. det, men det är väl också den vanligaste frågan jag får egentligen med boxning. Allt jag vill säga att jag är pensionerad boxare, säger mm. folk. liksom Jag gör det inte ont. så... Nej, det gör inte. Nej, det gör inte. Det är ont i hjärtat. Mm. När jag förlorar eller när jag tar stryk så gör det ont i hjärtat. Mm. Jag, jag har sagt till alla att jag ska upp där. Jag kommer att knocka honom. Jag ska visa er. Och det känns min heder när jag håller på att förlora. Mm. Jag känner att matt håller på att glida från mig. Men fysiskt sett, det är väl en vanlig sak som allting annat. Och, och om min fru nyper i armen så kan det fortfarande göra ont för jag är inte vanlig i det. Men, ja. men när jag är där och någon mular igen ögonbryn på mig så märker jag inte den så överhuvudtaget. Utan det är bara. Det händer, jag märker det, det rinner blod i ögat. Jag tänker jag hoppas att inte stoppar matchen hoppas de får stoppa blodet. så att jag inte blir buten. Och så fortsätter man. Shit. Intressant att höra mentaliteten. Som vi har flera fighters med, liksom så. och alla har sin olika ståndpunkt. Mm. Men en gemensam nämnare är fan, ditt psyke. Ja, det är, men det är också den stora grejen med... Med psyket är att, att du, du är där själv. Det alltså, mm. är det feta när du vinner att du är där själv. Att det är bara... Du har tränat du har team och så vidare. Men det är ändå bara du som gör det i slutändan. Det är du som får all uppståndelse. Det är du som är kungen liksom. Men om du förlorar så finns det ingenting Kalt. att skylla på. Du kan säga att... Jag gjorde fel i träningen, eller min tränare coachade inte, mig. domaren var orättvis. Men det spelar ingen roll. det var inte liksom Din medspelare som gjorde en att det står föll på dig. Mm. Du sa att du skulle slå honom, och du gjorde inte det. Ät det, liksom. och det, det är tufft. Det är, tufft. Och därför, och det är inte heller att du gör det inför tio personer. I stora matcher är det liksom tusentals på plats och miljontals som kollar. på matchen och inför alla de människorna ska du behöva skämmas. Mm. Det är tufft Det är tufft som fan. Hur ser ditt rekord ut? Uh, 17 proffsmatch för 15 vinster och två förluster. Vilken förlust sved mest av de två? Både och. Den, uh, första förlusten sved hårt för mig för att jag skulle ha vunnit, den. Kände jag så. men det var andra också. Andra var när jag var världsmästare och skulle försvara titeln. Plus det var ett världsmästerbälte till på spel. Men det blev så mycket annat. Jag fick hjärnblödning och jag dog nästan. Så att fokus... Jag, mina minnen jag har från sjukhuset, allting fortfarande är fortfarande ganska grog. Mina minnen är mest att jag är förbannad att jag förlorat matchen. Men folk runt om mig var oroliga för att jag dö. Mm. Det dö. Det, det hängde på en skör Så att... Det, var, det, kom, det kom lite i skymundan- för allting annat runt omkring det så att man säga hur känns du om orden idag att jag var mer eller mindre en död människa? för mig så är det inte jag visste alltid om jag sa jag sa det till folk innan att jag kommer gå ifrån mina bälten- eller så bär mig ifrån på en likbåd det var inte riktigt så men det var nästan nästan så. det var nästa jag fick blöda i andra ronden när jag fortsatte delvriden jag blev nedslagen och inte kunde fortsätta och direkt till sjukhuset. Liksom. Eh, men jag är medveten om det, och det är okej. Okay, för risken mig Efter matchen ville jag också komma tillbaka. Jag, gjorde allt jag kunde för att komma tillbaka jag tränade som ett djur. Och Min fru Hon, hon ville såklart inte att jag skulle fortsätta. Jag två klart. barn. Mm. Då har jag precis fått min, mitt andra barn, min son fanns. Eh, mot dem kändes det inte rätt att fortsätta, men jag ville ändå göra det. Men till sist så var det efter några månader... Har gått så som Jag vill aldrig mer se dig boxas. Hon berättade om det var på den natten när hon var hemma själv med våra båda och Hon grät. och trodde att trodde hon, hon har sett mig för sista gången. Hon kommer att få ta hand om barnen själv. och Allting är slut nu. Och, och, hon och Hennes syskon fick komma dit och ta hand om mina barn. för att Jag låg på sjukhuset i Tyskland. Och hon klarade inte att ta hand om dem. Men om det är vad som gör dig lycklig, Sven, om det är det är du behöver för att vara lycklig, så stöttar jag dig ja That's a keeper. Uh, that's a keeper. När hon sa det... Jag ryser och blir grått när jag mm. tänker på det fortfarande. Men när hon sa det då kände jag direkt nej. Det är stopp. Jag kommer inte göra detta igen. Det är familjen nu. Jag kommer inte att. Jag kommer inte låta mitt ego och stå i vägen för vår Så Då skiter jag i det. Då går härifrån nu. Och sen så avslutar jag karriären efter det. Och det har jag egentligen lite tvivlat på efter det. Jag är sugen. Jag sparas fortfarande ibland... Får du det rent ja, hälsmässigt? Jag kanske får mat för igen också. Det är lite omstritt. Vissa säger att det är ingen risk. Det är som ett blåmärke. Sen försvinner och allting som vanligt igen. Vissa säger att du alltid har en ökad risk. Så jag, jag hade kanske fått... Sverige kommer aldrig få bokstavsmatt. Nej, det kommer Nej. Men i vissa länder hade kanske fått England faktiskt. USA kanske, några till. Men... Så här... Jag kan också känna att jag, jag tror någonstans att det finns en gräns på hur mycket stryk du kan ta. Jag har valt en bokstav som tog ganska mycket stryk. Det var någon journalist som skrev någon gång att jag älskar att se Sven i ringen. Han är en fighter, det är alltid bra match för. Men han lämnar för mycket av sig själv i ringen. Det känns som varje gång han går ut i ringen så lämnar han en bit av sig själv. Mm. För han tar så mycket stryk varje gång. Och jag kände det inför sista matcherna att... Ja, jag var inte lika bra på att ta stryk jag kunde i träningarna och sparringarna inför matchen bli groggy och det kändes som att liksom, det är kanske är som jag mig själv nu för att hitta en anledning till att sluta också men jag kände att jag börjar nå gränsen för hur mycket stryk jag kan ta men med det sagt så sparras under kontrollerade formar med huvudskydd och folk som kan spelet jag kan bryta när jag vill, det är en helt annan grej boxning på mat, i match men en vältränad människa som tränar 13 pass i veckan med sådana pyttesmå handskar som försöker slå ihjäl dig det är något helt annat det är något helt annat alltså, det, på den nivån också när 12 ronder efter jag vann min VM-fight det, det första jag såg till min fru när jag gick ut i ringen och grät var aldrig mer jag kommer aldrig höra om det här aldrig mer jag fick inte sova på den natten jag hade en läkaren satt bredvid mig jag kollade så att jag inte somnade för jag fick inte sova för att uh, de var rädda att jag fått hjärnskador. Jag sydde sju stygn på en ögonbryn. tre stygn på andra att Min näsa var helt utbankad och jag hade två veckor i två veckor. Det tar, det tar på ett helt annat sätt än vad sparras eller sådana grejer. Att fightas med elitidrottare på den nivån, det är något helt annat. Nu är ändå inne på, på titeln. Ja. Vi kan kanske ta upp den, bara för att inte tappa tråden helt. Bring, it out. Uh, bring Bring the world title up. Men jag vill jättegärna gå tillbaka och snacka om det du nämnde. Vi, vi kör, på titeln först. kör på titeln först. Den ser tung ut. Den är tung. Grönt bälte. IBO. World champion. Massa, it's it's massa guld. Huh? It's what it's all about. Vet du vad? Den här, när jag får se dina bälten så... Oh shit! Oh shit! Oh, my. Oh, oh, oh oh Jag får ta bort saker och ting här ur mina händer. Vad väger det här bältet, kungen För mycket. På den tiden, varje gång jag skulle på intervjuer sa sånt så aldrig, jag kunde ta med mina bälten också. Träning, fan. En Training, fan. <laughs> Nej, det, det var därför du var helt svettig innan. <laughs> ska jag så <laughs> Fan vad fett. Du vet, Jag kollade på en video som har cirkulerat nu på sociala medier. Mike Tyson. Mm. Nu ska jag få bältet snart, jag har dem på mina knän. <laughs> han bara att det finns garbage. Han pekade på sina bälten och så. Det, här är garbage. det här betyder ingenting för mig idag. Han var då när jag var yngre då var hela världen för mig. Mm. Men nu, han bara, det som betyder för mig och mina barn. Du kan ta dem till skolan och sånt. Vad känner du när du ser alla titlar upprörda framför dig? gråtfärdig nästan, mm. jag är så stolt det är ändå kvittot på det mm. sen är boxningen bra på, på alltså, om du vinner OS-skuld få en liten medalj det, mm. de är bara på PR-boxning de fattar grejer med de här bälterna och de hänger ju alltid uppe liksom, i vardagsrummet och när folk kommer dit så vill man alltid fota dem, mm. och får man prova det vet, det kostar 10 000 <laughs> <laughs> det de, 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 så so. nej jag är stolt jag... förstår du vad, vad Mark Tyson menar med det han säger då? Har du nånsin fått en känsla att de här... Nej, nej. nej egentligen inte. Nej. Efter mina barn och min fru när det började brinna i huset... För... Före ba... eller, efter barnen, mm. före hunden, så tar jag <laughs> Så kan vi säga. Din hund kommer inte bli glad när han eller hon lyssnar på detta. <laughs> nej, men så, nej, jag, jag, för mig, jag kan inte förstå det. det är ändå... Det är bara ett bälte, men det är ändå ett kvitto på det jag gjorde. Och För mig som en liten tjockis från Sofia Lund, Så är det där så mycket längre. Än vad jag någonsin tror jag skulle göra. Så Så tar oss igenom resan till bältet? då. Ja. Vill du hålla i den? Ja. Du, du, få ja, du den. kan få ha det med om du vill. Det är nej, okay. nej. nej. Det känns som att jag är world champion nu. I så fall. <laughs> Kommer jag få hybris? Oh! Så! Det vad väger det typ 10 kilo? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte, jag har aldrig vägt den. Nej? Men, ja, 10-12 kanske. Den är maffig. Man hade, efter VM-festen hade den runt så jag skulle gå ut och festa. Jag är helt förstörd. Träningsverken, efter en fight. Och den också? Uh -uh. Ja, ja. Not Nice, not nice. Maxat. Men berätta. Uh, jag hade gått efter Baltic Sea Titan hade jag två eller tre försvar på den. Och sista att jag hade... Så sa Errol till mig liksom att nu, nu börjar det bli dags. Vi, jag jagar en riktig match. Till han hade en boxargestalt som hette Karo Morat. Vi hade haft tillsammans. Jag var ett och med tillsammans. honom. Han var en ganska ful fisk. Och jag gillade inte honom speciellt mycket. Men hade, hans stil passar mig rätt så bra. Eh, Morat hade blivit världsmästare precis och han behövde titelförsvar. Errol, smart som han är, tänkte att han kunde tjäna pengar. Han, han kan sätta mig mot Morat. Vad som än händer har han en världsmästare. Och det, han vet om att jag kommer att ta tar matchen ganska billigt. så att säga. Mm. Eh, problemet var att jag fortfarande rankade sig 35-40 i världen. Jag var för dålig för, för att gå med en vm -fight. Men eh, Han skickade in ansökningar och bad om dispens och sa att jag var väldigt duktig. Och han fixade allt det där. Och fick godkänt. Så han ringde mig, det var mitt i sommaren. Jag att min fru, vi satt i Köpenhamn, drack och, och drack öl. Och så sa jag “Erold ja, ringer”, ja, fuck it, jag väl liksom. Ja, “Hej Erold”, så, så? “Jag känner att nu är rädd för en vm fight jag på att skita ner mig på plats. Så jag <laughs> satte snapsen i halsen. Men så han “så jag Morat, september”. Jag, jag blev rädd. Jag, jag reagerar alltid så när jobbiga saker. Jag är rädd, bara säga nej direkt. Men jag kunde inte göra det, så jag sa direkt “ja, vi kör”. Vi kör 100 procent. då skulle vi möta i september. egentligen, så Det var packa ihop, åka hem och sen så var det stenhård träning nonstop. Vad var din motståndare rankat som? IBO i var han nummer ett, för en mm. världsmästare. Det världsmästare. Det finns en sida som heter som Oberoende ranking. Jag tror han var sexa eller sjua på boxräck i Oberoende Ranking. Och Jag tränade... 12-13 pass i veckan. Jag, jag, jag tänkte på Morat hela tiden. Jag hade, det första när jag vaknade var det. Jag drömde om var när jag vaknade. Gick ut sex på morgonen, sprang i intervaller, hem, Västbanan körde in till jobbet, jobbade direkt från jobbet, tillbaka till träningen. Tränade hemma halv åtta, nattade barnet. Sen så gick jag kanske skogsboständigt i runda. Jag, jag gjorde inget annat än att träna och leva för den matchen. Jag, I, jag, jag såg ingen med min fru, min tränare med eller mindre. Det var Carlos och Tove, det var vi som hände. Um, och sen så blev Morats skadad en mm. vecka innan matchen. Och uh, jag hörde rykten om att det var för att han hade tränat dåligt. Att det var egentligen inte en legit skada. Mm. Men vad kunde jag göra? De sa att det är framskott till december. Och då har jag redan varit i ett sådant långt träningsläge. Men jag, jag bara tänkte att jag kommer, jag kommer inte att pausa. Jag tar en vecka nu. Jag tar en vecka vila. Jag fäster i helgen. Och sen är jag direkt på det igen. Och det gjorde jag. Och sen så gick jag direkt på det. Så när det väl var dags. Så var du redo? Jag hade haft ett halvårs träningsläge bakom mig. Jag hade gått genom eld och vatten för den matchen. Jag hade tränat så jävla hårt. Och så var det dags. Jag visste om att det var i Hamburg, hemmaplan för Morat. Jag hade ett krav, egentligen, eller två krav. Vi ska ha Tv-rättigheterna från Sverige som blev försummade små i sammanhanget. I slutändan. i Det var Aftonbladet som jag köpte och vann, tror jag. Ja, Viaplay bjöd Just inte det. över det, vilket Nej. var helt sjukt i min värld. Men Ja, hade jag har bra titta siffror mm. och det var pay-per view så det blir ändå lite av det uh, och sen så var mitt andra krav att jag vill inte ha tyska domare utan det ska vara en svensk domare det ska vara en neutral domare och en tysk det är mm. okej okay, men jag vill veta att det går rätt till i matchen. Fick igenom det. Körde jag det, så visste jag då på invägningen Danny när Admoratbro han är känd för att göra fula grejer. Mm. Han brukar liksom ofta skalla motståndarna eller putta under invägningen och så där. ja precis. Så Jag var beredd på att han skulle göra någonting så gick han fram och så skallade han mig. Jag kom nära, jag skallade direkt tillbaka, och så blev det gruff. Liksom. Så så slet på något Men han blev lite chockad, för han är van vid att kunna göra det igen. Och Sen var, så, sen var det match. Och jag hängde med min, min manager, Kristoffer CC. Han, han, han hoppade på längs med vägen. Och han har varit en av närmsta vänner. Han när i gudfar till min son idag. Och vi var, var supertajta, så mm. jag hängde bara med honom. Egentligen, min fru och kompisar ner så att vi pr pratade om efterfest, pratade om biljetter eller vad som helst, pratade med C.C.? Jag vill inte veta någonting. Mm. Jag vill inte senare, Jag vill inte prata med honom. Kolla på sjön från Bronx. Det är alltid mm. Daniel Martf. Fett. Ja, och sen så jag gick jag runt och liksom på musik och laddade upp. Och matchen var, den började så bra den kunde. Redan i andra åden fick jag in en, en rak höger på som gick i backen. Och jag blev själv chockad. Jag, jag tänkte att han liksom. och, mm. eh, och Sen så var det fram och tillbaka, men jag kände att jag har den hade matchen. Jag, tror jag Han såg ner mig i tredje ronden Han såg ner mig i tionde Han såg alltså ner mig i elfte ronden Och nu var jag riktigt jävla illa, illa mm. ja, ja. Jag gick in och brottade alltså Och spottade tandskyddigt för att få lite extra tid Jag allt jag kunde maska liksom ja, mm. Vad som helst jag kunde Bara för att få andas lite mm. Och jag klarade att hålla uppe ena sista sekunderna Och när det var klart så var det inget snack om saken Då är new world champion Sven Fonin. Vem tittar man efter? när man står där och De lägger bältet runt en mage. Vem var den första du letade efter? Min fru. Min fru. Och CC skickade upp henne direkt i ringen. Så hon var direkt med henne också. Men jag, är, det, jag, jag var okontrollerad. Jag var som en liten barn. Jag grät jag grät så mycket. Han sa till mig sen att jag måste sluta gråta. Tv-kamera. Fan, det såg <laughs> bara bra ut. Uh, och sen så, efter det... så... Jag var så trött och jag mådde så dåligt av allt stryk jag tagit. Jag, jag, när första lyckan lagt sig så kände jag mig ganska tom och färdig. Jag gick och tog en öl, alla satt med champagne och grejer, jag tog en öl och bara hälsade och sa liksom att jag måste gå tillbaka nu. Mm. Och Sen var det väl en god tid, en eller två veckor och sen så började skiten. Jag var Helt plötsligt så brydde sig alla. Alla visste, min manager visste att jag skulle göra det. promotor ville göra det. Någon annan ville göra det. Och jag, jag blev deprimerad. Alltså jag, jag gick och pratade med psykolog och allting. Det var, jag hade en skitsiffrig period efter det för att De flesta människor tror jag jobbar hela livet för att bli ekonomiskt oberoende. Eller tjäna riktigt mycket pengar. Eller, eller ha ett sådant mål som de aldrig uppnår. Och därför vet de inte om att om du uppnår det, det är målet så resan är resan det målet. När du väl uppnås målet så... Ja, vad är det, vad, vad betyder det för någonting? Och Nu var jag lite där. Det var fortfarande, min fru skällde fortfarande på mig när jag inte hade städat toaletten. Ja. efter mig. Min, min, Carlos ringde fortfarande. För till träningen. Jag började fortfarande gå upp. Barnen grät. fortfarande. Alltså, det, var, ja, okay, det var spännande saker på gång, men jag, nu har jag gjort det. Och de pratade direkt om tuffa matcher i USA. Och så här, jag ville bara ta det lugnt. Och, jag liksom, det, det tog rätt lång tid innan jag hittade mig själv i det. Och, och det hade ja, nog med mig hela vägen in till mitt första titelförsvar som jag förlorade och fick en hjärnblödning i. Drivkraften jag hade hela tiden var att bevisa folk fel. Att Ni ska få se vad jag gör för, jävla jävlar. Och den drivkraften fanns inte längre. för att det, Jag var favorit när jag skulle försvara bältet. Alla trodde på mig. Jag hade redan bevisat att jag hade redan blivit världsmästare. Och det var svårt att motivera. Jag, då var jag heltidsproffs på riktigt. Jag på att allt annat. Liksom. Jag hade ganska bra sponsorer. Så det var svårt att motivera mig. Min jag, gemensamma jag nämnare kring alla dina bälten är Sven Folling, underdog. Ja, alltid. Och Nu var jag inte det längre. Mm. Och det var, jag lärde mig aldrig att hitta det. Jag kan fortfarande fascineras av någon som Mayweather, som i 50 matcher möter folk som han är favorit över och ändå motiverar sig till mycket för att gå in och prilla skiten ur dem. Och en bra match. Det... Jag lärde mig aldrig att hitta den drivkraften. riktigt. När du gick in med den här känslan i kroppen inför att försvara titeln och depressionen hade slagit till, när insåg du att du ens var deprimerad? Mm, yeah, men det var, så jag blev världsmästare i december. Jag tror mm. februari någonting, så började jag prata med någon. Mm. Det var bara... Jag, jag, jag blev arg över mm. ingenting. Jag kände mig ledsen över ingenting. Jag kände mig bara, allt kändes ganska meningslöst på något sätt. Jag började bråka med min promotor för han ville att jag skulle ta en match som jag inte var sugen på. Jag fick en stressfaktor i benet så jag kunde inte hoppa på kryckor i sex veckor. Det var, det var liksom... Ingenting var riktigt roligt längre. Och om jag skulle... Jag har alltid varit lite av people's champ. Liksom. Jag satt alltid på samma istället. Bakfickan och tog varje onsdag. Mina polare Så mm. skit. jag jag det är nu så kom någon fram och frågade. Är, vad är, du kan sitta här och dricka en öl? Vad fan håller du på med? Det, det var inte skoj längre. Det var, det var inte bara på... Gillen åldern för mig var kanske... Efter jag Tabunja fram till Världsmässan, när jag fortfarande drömmarna fanns där om att snart kommer allting att bara bli guld. Men jag är inte där än. Men, men jag kunde sitta och fantisera, jag kunde drömma, men det var inte så mycket allvar så att jag kunde ändå göra lite vad jag ville med saker och ting. Sen blev det så mycket allvarligt, det hängde stod så mycket på spel, det var inte lika kul längre. Mm. Varför tog du den eh, titelfighten då? Når du hade en mentalitet, du var inte redo kanske mentalt. Varför tackade du ja? Press från så. Från... Ja, jag hade tackat ja till att möta Artur Betobijev, mm. ukrainare, os IBF-bältet, 12-0, 12 på knockout. Mm. Vi skulle mötas i USA. Jag var inte sugen på den matchen, heller egentligen, för han var fucking monster. Mm. Men det var då jag fick, stressfakturen, och då fick jag skjuta på det. Och, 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 men det finns en gräns. på det. Du kan skjuta på och försvara ditt bälte även om du har en skada. Kan det tas ifrån dig? De, du de kan, du kan, det. Det. De kan ja. ta det. Och dessutom hade jag bara några månader kvar på mitt kontrakt med min eh, promotor. Och då, min manager och teamet runt om mig ville jag skulle ifrån och, och signa med någon i England eller USA. och, och Erold sa att vi måste skriva på förlängningen. Vi måste förlänga vårt kontrakt. Och då valde vi att ta fajten öppet och sa nej, jag kommer inte skriva på det. Så han fattade att det var på väg bort. Och de andra sa att, vad ska han göra? Du är världsmästare. Men han vad han gjorde var att han satte en i mitt stall en ryss, Igor Mihailkin som var jätteduktig, som officiell utmanare till IBO han, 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 han gav honom en kvalmatch till mitt bälte. Och då är han officiell utmanare. Så han såg, nu så här Sven, antingen möter du Dominic Bösel den här tysken som jag ändå skulle vara favorit mot mm. eller så möter du Igor. Han är officiell utmanare. Jag kan ge dig ett pass. Du kan få möta Bösel istället. Men jag vill Du ska fightas nu jag, jag, jag vill ha mina pengar Och jag vet att du inte vill vara kvar Så Du tar några av de här matcherna Punkt slut Och du, du visst Jag har alltid varit att säga så Fuck it Ta ni bältet Jag lämnar det här Nu vill jag hitta den, Men har jag inte bältet Så får jag inte de matcherna jag vill ha heller Så att Det var en rävsaxen Fullspel Mycket fullspel Fullspel, fullspel Och Iggo var i superduktig boxare och Han var vän till mig, och hans han stil passade mig ganska dåligt. Dessutom var han ingen publikfavorit. Han var väldigt duktig, men det var inte pengar i en sån match Det var mycket mer pengar i bösel, mm. bösel Hade jag sparat innan. innan visste om att det är en rimlig match. För att jag kan ta bösel, Så att då, då fick det bli Bösel. Mm. Men jag såg det som en uppvärmningsmatch till USA. Så att säga. Och det var ett stort misstag. Att jag, att jag såg det så. Liksom. första gången jag hade den synen på det. Att det, där, ja, ja, jag, det, jag började, det är lugnt, sant är inte på min nivå. Den mentaliteten har jag aldrig haft innan. Så händer det... Det började innan. Du går fighten Jag går fighten och, så, och mm. redan i andra ronden, vilket också var... Jag kände att jag, det var inte med mig. Vi gick på hemma hemmaarena i södra Tyskland någonstans och det var jag fick gå in först i matchen trots att jag var världsmästare. Det var en små grejer som bara vet, de fackade mig. Det är jävligt skumt. Nej, ja, det var superskumt. Erol sa att eftersom det är VBO-bältet också på spel så vill de att Bösel går in först. som vad ska jag i VBO-bältet? Jag är världsmästare. Det är klart jag går in sist. Så han sa ja, men vi singlar slant, och det förlorar uppenbarligen mitt team. Jag var inte så med på när han gjorde det, så att det var ju skit. Liksom. men liksom Jag kände domaren. Var, bösel höll mycket. och Han höll fast, men han fick aldrig någon tillsägelse aldrig någon varning. och Slaget jag fick i andra gången, jag fick blödningen var ett slag som var egentligen för långt Baksidan. bak. det var här och jag höll på att Jag mig. Jag sjätte, sjunde ronden Kände att jag var på väg tillbaka. Mm. Jag, jag vänder på steken nu, Jag börjar träffa honom bra. Och jag känner mig bra, jag känner inte av min blödning då. men sen rond säg, åtta, nio, Då börjar jag bli yr. Mm. Det känns som att jag var full på ungefär. Allting gungade. Jag försökte bara stå still, trycka upp här mot repen och landa slagen. Men det gick inte. Rond tio, Ronde elva var... Hela havet stormar Var Var något snack om att stoppa matchen från dina mm. tränares eh, håll liksom? Nej, nej. Du svarade till dem. Nej, Carlos var orolig, mm. men jag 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 var beslutsam. Jag sa bara absolut inte jag, Det är lugnt jag tar nu. Jag, jag har detta. Jag har det. Jag, jag vill inte att de skulle göra det. Jag kände att jag kände att det var fel i huvudet. Men jag kunde, jag eftersom jag hade haft en blödning så visste jag mm. inte vad det var. Det känns bara mm. konstigt i huvudet eller ont i huvudet känns skumt. Mm. Men jag ville absolut inte bryta. Jag, ville fortsätta. jag trodde jag skulle kunna bryta. När jag honom. Efter ronden är jag så yr att han inte ens en bra träff. utan Jag svajar redan innan, och sen går jag i backen och då bryter domaren. direkt. Och då kom läkare och sånt och skickade mig till sjukhuset direkt. Så du var vid medvetande? Jag var med, vid vi medvetande hela vägen. Mm. Jag, jag säckade aldrig upp. Blödningen stannade av sig själv ganska tidigt och börjar dra sig tillbaka. Så att, det värsta är om du måste operera. Måste du gå in i hjärnan och börja pilla, då är det... Erik Skoglund, en vän och en duktig boxare, han, han fick en och, och, operera. och I operationen så misslyckades de lite. Han fick ju sig gå igen. Alltså, det var den nivån. Jag hade en månad eller två med ont i huvudet. Och jag mådde dåligt, men det var inte så farligt. Jag såg mig mm. snabbt på ben och på hugget igen. Vilket också gjorde det mycket svårare avslut för att avsluta karriären. jag är stark och pigg. Jag vill bara tillbaka. Så blev det inte. Nej, så blev det inte. Det var ju i slutändan min fru som. Eller så här, Det blev min fru som stoppade mig genom att inte stoppade mig. Hade hon sagt att du får inte boxas med mig, då, då hade det du lite den där mentaliteten som jag alltid har haft att ja, jag hon, ska få, se, hon mm. ska få se. Nu ska, ja, ja, ja. Nu ska hon få se. Mm. Men när hon, när hon lät mig fatta beslutet så. Så fattar jag det. Om du inte hade haft barn och din fru hade sagt likadant, hur hade beslutet sett ut? Det är en så sliding doors-ögonblick. Jag, jag vet inte. Hade jag inte att min fru hade jag garanterat fortsatt. Mm. Men jag vet inte om jag hade om jag hade tagit fighten med henne om jag inte haft barnen. Det, det är svårt att säga. Och om hon hade hotat med att lämna mig... så. Mm. Det svårt, att säga. svårt att säga. Jag vet inte var jag var står riktigt? Mm. Känner du att... Eh, på något sätt så här, tror, du på Gud liksom? tror du på Gud? Nej, jag är vad heter agnostiker. agnostiker. Jag, jag förnekar inte att Gud mm. finns. Och, mm. och, i, så här, I väldigt svåra stunder så sitter jag också och knyter händerna men jag tror inte direkt på Gud. så. Alltså, jag, jag är lite tveksam på vad jag tror. egentligen. Jag tror du på att, att hennes övertalning om att du inte skulle fortsätta räddat ditt liv? Nej, det är jag inte så säker på. Eller jo, det, alltså indirekt tror jag det. Jag, jag tror att jag har ett bättre liv nu. Jag, jag var inte... Det var fett. Vilken resa. Det var så grymt att vara med om, men jag var inte så lycklig som boxare. Jag var, I början var jag, det var kul, och och det var saker på gång och så. Här, men när det började bli på allvar så var det häftigt och coolt. Men jag var sällan så lycklig i vardagen. Jag kan, mina barn... När de var små jag missade stora delar av dem. och Jag var, var även när jag var, men jag men hade mycket tid hemma, för jag tränade bara. Men mentalt det psykiskt, var mentalt. alltid någon annanstans. Alltså, tänkte jag tänkte på nästa match eller på att jag inte borde ha ätit den där jävla munken till lunch. Alltså, mm. Allting kretsade kring mig. Nu kan jag med öppna ögonen. För liksom, de stannade och doftade på blommorna. Ferdinand små. bara. Ja, yeah. <laughs> exakt. De små sakerna i livet. Och, jag har ett jobb som jag diggar i dag... Revisor? Eller? Nej, du utbildade revisor. ja det är också en sanning med modifikation. Jag är yeah. redovisningskonsult. Men ljög som var att han inte var det Han är revisor <laughs> idag Men när han sa det så sa han som inte att är också revisor. Och då kunde jag säga nej jag är redovisningskonsult. Så jag sa, jag är revisor mm. Men då är jag är ekonomichef Men en annan Lund, blir jag Såklart. såklart. Brear, ja, kanske Bria ska sätta sig i den här stolen en annan ja, gång. Och bovar, han för den delen. Bovar, ja. bovar, precis, precis. Vad gör du då? Ja, jag är CFO, ekonomichef. Det, det, är, vad jag gör. Så det är jag jag och Bria Bovar som smider planer. Sen har jag två barn som jag hänger mycket med. Jag tränar fortfarande mycket. Jag tränar varje dag. På, på ett eller annat sätt. Liksom, ibland springer jag, ibland simmar jag. Ibland boxas jag. Ibland bär du dina bälten. Ibland gör man det också, men det är väl vad jag gör. Jag ska med ett TV i tv-program nu som är, det är inte är officiellt än men det är väldigt fysiskt utmanande. Det är att antingen Mästarnas mästare, vad heter de andra... Superstar! <laughs> någonting sånt. Någonting ja, sånt, sånt Avslöja inte det. Om Mästarnas mästare hade ringt så hade jag varit med, mestare, men de ringer aldrig. Det är bara jävla Hästhoppar som sån <laughs> någon Om från Mästarnas mästare Redaktion tittar och lyssnar Sven Forling hade gett dig en... Bara ring! Bar ring, bar ring. <laughs> När du blickar tillbaka, Kolla på bälterna. hur summerar vi intervjun? Hur vi Sven Foling? Ja, En envis jävel, och det tog mig långt. Nej, men mig, alltså, mycket handlar för mig om... Jag föreläser lite också. Jag har en del föreläsningar och sånt. Och Det handlar mycket om drivkraften och hur kapabel man är. Jag hade egentligen ingen... Jag är i alla sporter generellt sett, förutom springa möjligtvis, och boxning är dålig på. Jag är urusel på fotboll. Jag kan inte spela basket. Jag, jag är dålig mot och jag, jag har inga förutsättningar för att bli någonting, i någonting överhuvudtaget. Egentligen. I sportsammanhang? I sportsammanhang. Ja. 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 Jag är ganska smart, men i ja. sportsammanhang det är det inte min grej. Nej. Och Jag var tjock, och jag var, hade inget självförtroende, jag hade ingenting. Och jag gick hela vägen och blev världsmästare i boxning. Om jag kan göra det så kan... Du gör vad... Alltså, om du bara är beredd att offra blod, svett och tårar så kan du göra i princip vad du vill. Det är bara mentala begränsningar. och det är, det är mycket det mitt liv handlar om. och Det är mycket det jag försöker hjälpa folk att hitta sin väg och hitta sitt nu för tiden. Sten har vad ska jag säga mer än, än detta. Du som är det bra, och tack för att du ville komma, tack för att du ställde upp. Jag hoppas verkligen att han här inspirerar framtida generationer boxare men även folk som eh, möter motgångar. Ja, tack. så att, mycket. Tack för eh, fick komma. Det var ett trevligt samtal. Det var verkligen trevligt. Ja. Stort tack. Tack själv.